Afghanistan för mig, det är stället där jag har lärt mig åka skidor, snowboard, längdåkning, pulka, vad som helst. Det är där jag är fostrad och det kommer alltid vara favoritberget. Var jag än åker i världen, Europa, Sverige, så är Kanis ett fantastiskt ställe att åka skidor på. När man har gått upp för en topp och får stå längst upp på den, då är det ju ofta en fantastisk känsla som infinner sig i kroppen. Det blir svårt att beskriva, jag tror det måste upplevas, men ett totalt lugn, harmonisk känsla i kroppen och man är svårt att säga att man är mycket lyckligare än just då. Vilket smooth åk!